Välkommen till Skellefteå Stories. Ett personligt och nära samtal om hur platsen Skellefteå utvecklas och växer. Här får du träffa intressanta personer som på ett eller annat sätt är en del av allt som händer just nu. I det här avsnittet möter vi Kristina Sundin Jonsson och tittar närmare på hur man arbetar i en snabbt växande kommun. Hur förbereder man sig och vilka utmaningar ställs man inför? Och framförallt, hur har man arbetat för att lyckas? Välkommen Kristina! Tack så mycket Helena. Det är en minst sagt spännande tid i Skellefteå just nu. Vad är det egentligen som pågår? Det är en otroligt spännande tid, rolig tid att leva och verka i Skellefteå just nu. Om jag tittar tillbaka, för nu har jag ändå verkat som kommundirektör i ungefär 11 år. Så det som har hänt de sista 2 åren är någonting helt annorlunda än de föregående 10 åren. Europas största batterifabrik håller på att byggas här. Och om man summerar det med allt då som kopplar till det, med intresset för Skellefteå, med alla nybyggnationer för övrigt som pågår. Ja, man kan minst sagt sammanfatta att det är en otroligt spännande tid. Mm. Och den här batterifabriken Northvolt, när var det som det började gro i Skellefteå att den här batterifabriken var på gång? Det var en ganska snabb process. Om man går tillbaka lite grann i tiden så när jag började som kommundirektör så var ju Skellefteå minst sagt i en stagnerande fas. Vi såg att befolkningen minskade och vi såg att vi behövde göra någonting. Då startade vi ett ganska stort arbete som hette Skellefteå 2030. Som heter Skellefteå 2030 som egentligen fortfarande pågår. Grunden i det var att vi faktiskt skulle summera vad har vi för styrkor. Och det här gjorde vi i dialog med väldigt många människor. Och jag tror att efter det här arbetet så fick vi en helt ny kraft. Ett nytt självförtroende där vi faktiskt var mycket mer offensiva. Så att när det var rykten om den här etableringen, och vi hade ju då jobbat också med ett antal etableringar innan det här, där det inte hade gått lika bra. Då satte vi igång ett väldigt stort arbete, ett väldigt snabbt arbete där vi försökte få ihop det här laget som skulle möta Northvolt på bästa möjliga sätt. Och jag tror att just det lagarbetet, det är någonting som jag alltid kommer att minnas med värme i hjärtat. Allt var inte liksom välplanerat, men på grund av väldigt många individers hårda arbete och passion för att verkligen nå det här så blev det här bra. Ja, men vad tror du gjorde att det gick att genomföra så snabbt? För det var ju en väldigt stor förfrågan med många olika delar som skulle genomföras. Den här förfrågan var ju annorlunda på väldigt många sätt. När vi hade jobbat med förfrågningar tidigare så var ju det väldigt hemligt alltihop. Det här var ju plötsligt en publik förfrågan. Det var ju som en öppen Let's Dance-tävling. När jag träffade mina övriga kollegor i landet så pratade alla om det här. Och det innebar ju ett ännu större tryck. Men jag tror att just för att vi var så dedikerade och vi visste att det var kort tid. Då gick det väldigt lätt att jobba tillsammans. Jag tror det är du som har liksom sagt det här att ungefär som att jobba i en kris. Och det är ju precis det. Eftersom vi också upplever nu att vi jobbar lite med pandemin och allting. Man har ett väldigt tydligt mål, man vill framåt och då jobbar alla som 17. Och man visar också den här enhetliga budskapet utåt. Vi kan ha kaos inne i arbetsgruppen, vilket vi hade ibland också under den här tiden. Alla processer var inte satta. Men ändå till slut blev det så himla bra. Det var just för att vi hade det här. Vi hade så mycket dedikerade människor. Om man tittar på 2030-strategin och den planen som sattes då ingick det en investeringsplan kan man säga där man såg ett antal viktiga delar som behövde funka för att ett samhälle skulle kunna utvecklas och nå målet om 80 000 invånare. Vad är de viktiga delarna i den här investeringsplanen som vi börjar se realiseras? Jag tror en del var faktiskt väldigt lyckad med det här 2030-arbetet. Och det var faktiskt att vi hade satt igång den här investeringsplanen innan det ens blev tal om Northvolt. För vi såg att det behövdes ett antal delar för att få ett växande samhälle, för att få ett attraktivt samhälle. Och det kunde handla om skolstruktur, det kunde handla om bostäder, det handlade om infrastruktur som vägar. Norrbotniabanan behövdes komma på plats. Vad skulle hända med hamnen? Vi hade ett antal pusselbitar där vi faktiskt redan då satte den här planen och hade börjat våra investeringar redan innan det här beslutet kom. Och det tror jag var helt avgörande. Fortfarande är det ju så att man har lite fjärilar i magen för att den här
Northvolt, det kommer att hända då på väldigt kort tid. Och det här är unikt. Det ska jag nog vilja säga till alla, att ett samhälle ska växa så snabbt på så väldigt kort tid. Det har vi inte sett i Sverige. Utan det får vi gå till andra länder för att se om det finns någon liknande investering där vi kan ta lärdom och så vidare. Det har vi också gjort. Men i Sverige finns det inget liknande exempel, utan där är vi mer vana att sätta in kraftfulla åtgärder om det sker stora nedläggningar till exempel. Men det här är någonting annat, det här var någonting annat. Så att det är bara att följa med. Och när det gäller att vara en kommun som egentligen handlar om väldigt långsiktigt arbete, så får man tänka om, för här gäller det att parera och det gäller att vara både snabb och långsam för att få ihop hela det här samhället. Och om vi tittar på nivåerna av investeringar, vad är det för investeringar som vi ser framför oss? Hur mycket kommer att investeras de närmaste åren? Det är också väldigt speciellt. Normalt sett så är jag då en snål ekonom. Men här handlar det faktiskt om att Skellefteå investerar mest per capita i hela Sverige. Har gjort så under ett par år. Ungefär 60 miljarder, både det offentliga och näringslivet, kommer att investeras i Skellefteå fram till 2030. Pratar man med under hela norra regionen, så har Västerbottens handelskammare räknat fram en siffra på 300 miljarder. Och det är sådana här ofattbara siffror. Så att utveckling pågår, kan man lugnt säga, och det är en spännande tid. För det som är mest utmanande med de här investeringarna också, det är att det ska ske på väldigt kort tid. Det ska ske hållbart från egentligen alla perspektiv, både ekonomi, sociala, miljömässiga. Och det här kommer vi inte klara själva, så att det är just det här otroliga samarbetet som kommer att krävas. Vilket återigen, jag tänker att det var en av fördelarna som vi hade tränat på innan den här stora fabriken, innan det beslutet kom. Det var att vi gillar att samarbeta, vi förstår att vi inte klarar oss ensamma, utan alla de här samverkande faktorerna från nationell, regional, lokal nivå, näringslivet, övriga civilsamhället, alla kommer att krävas för att klara det här. Men kommunen kommer från en ganska stabil ekonomisk situation. Hur ser den ut för både kommunkoncern och Skellefteå kommun? Vi är ju en stor kommunkoncern. Vi är ju en kommun och sen har vi ett antal dotterbolag, varav Skellefteå Kraft naturligtvis är det största. Totalt så omsätter vi ungefär 12 miljarder, så det är klart att vi är en stor firma. Vi har också jag har förmånen att jobba i en av Sveriges rikaste kommuner. Vi har liksom en stark soliditet, en stark betalningsförmåga. Och det har varit en styrka också när man jobbar med den här typen av etableringar. Att man vet att det finns en god ekonomisk grund att bygga vidare på. Sen är det mycket utmaningar ändå. Så kommer det vara i alla kommuner framöver med demografi och allt annat. Men jag tror att vi har en god, stabil ekonomi som tradition, och vi kommer att fortsätta ha det också. Om du tittar på Skellefteås styrkor, vad tror du vad var skälet till att Northvolt valde just Skellefteå för sin ena stora batterifabrik? Och sen har vi också en utvecklingsenhet i Västerås som Northvolt har. Vad tänker du är Skellefteås styrkor här, och varför vann vi det här racet? Jag tror att dels har vi den här traditionen på något vis. Skellefteås styrkor har ju sen, när man går tillbaka över 100 år sedan, vi på något vis byggda av naturtillgångar. Vi har liksom vattnet som har gett den här attraktiva nu förnyelsebara energin. Vi har skogen, vi har liksom råvaror, vi har guld. Och jag tror att dels den här historiken, att vi är vana att jobba, vi har en stark industri. Vi har liksom fått ihop hela det här pusslet med en cirkulär ekonomi, eftersom vi har haft alla de här tillgångarna på plats. Men sen tror jag också att man såg någonting annat. Hela den här starka traditionen i just den här basindustrin har också gett att vi liksom, det är mycket entreprenörer i Skellefteå, mycket idéer, många kreativa människor. Så att det fanns allting det där på plats när de kom. Jag tror att de var väldigt frågande, vad är Skellefteå för någonting? Liksom, vad är det vi kommer att mötas? Men sen tror jag att de blev lite förälskade faktiskt i Skellefteå. Och fortfarande är. Ja, och fortfarande är faktiskt det de mötte. Och inte minst det här med att det de mötte också i form av det här laget. Alla de här medledarna som plötsligt satt på plats. Alla ville vara med och bidrog. Alla var med och lämnade kreativa lösningar på deras frågeställningar. Kanske kom med nya förslag. Jag tror att allt det här sammantaget gjorde att vi stod ut. I hela den här, om vi nu ska kalla det för tävlingen så att säga då. Och folket, de hade också en stor betydelse under den här processen.
Folket hade ett jättestort betydelse, skulle jag vilja säga. Hela näringslivet hade ett jättestort betydelse. Och det som jag kunde känna, det var när jag pratade om att vi var, alltså haft ett fokusområde att vilja samarbeta med andra under många, många år. Även innan det här. Det betalade sig den här gången. För att plötsligt så stod alla och ville hjälpa till. Alla ville hjälpa Skellefteå, oavsett om man var i näringslivet eller om man var i grannkommunen eller i regionen. Alla stod liksom på tå för att verkligen hjälpa oss med den här etableringen. Så att på något vis så tänker jag också att det här etableringen är ett resultat av goda relationer, goda samarbeten. Som när det bär till och när det verkligen bränner till, ja, men då hjälps vi åt. Och den här, om man tittar på de närmsta åren så vill ju då Northvolt rekrytera 2,5 och uppemot 3,000 anställda talar de om nu. Och det kommer också ske mycket rekrytering av underleverantörer, och det här innebär kommersiell service och offentlig sektor kommer att påverkas också. Vad tänker du måste förbereda i samhället för att klara av den här utmaningen? Det största vi ska förbereda på det är att det här samhället inte alls kommer att se ut om några år som det gör idag. Vi måste förbereda oss på förändring. Och förändring är ju grund det svåraste av allt. Förändring säger alla ja till, bara det inte drabbar en själv. Men den här gången kommer det att påverka alla. Kommer att komma människor från andra länder. Vi kommer att ha en snabb utbyggnadsfas. Det kommer att vara krångligt ibland att ta sig till jobbet för det är byggarbeten i vägen. Så att jag tror att alla måste vara redo på att Skellefteå är nu i en fas som kommer att förändras. Det är nog egentligen det största. Men jag tänker att det klarar vi. Eftersom vi har också den här målbilden. Vi ser också att det kommer att komma så mycket positivt ut av det här. Att få vara med som invånare och även jag som kommundirektör. Att få vara med och känna att man är en del av det här. Att man är en del av Sveriges ambition att bidra till ett hållbart samhälle. Det värmer ju hjärtat. Och jag tänker att allt det vi har lagt ner i form av att vi just har tänkt hållbart när det gäller investeringar. Alltså, ja, vi följer den röda tråden på något vis. Allting hänger ihop. Och det känns faktiskt jättekul att få vara på en sån plats där det så mycket händer just nu. I det hållbaras tecken. Vi får ibland frågan, men var ska alla bo då? Hur tänker vi kring bostäder och möjligheterna för att bygga fler bostäder i Skellefteå? Det var ju faktiskt några från oss som var över till Reno i Nevada i USA, där de håller på att bygga världens största batterifabrik, och hörde där, vad hade de dragit för lärdomar? De sa 3 saker, de sa bostäder. Så att det är klart att det är otroligt viktigt. Det utmanande det är ju dessutom att vi vill ha bostäder som man kommer att vilja bo i länge. Inte bara liksom bygga det här kortsiktiga. Utan vi vill verkligen kunna locka och attrahera människor som bor här under hela livet. Så att vi har ju planerat. Vi har planerat för 5,000 bostäder inom centralorten. Vi har gjort planer för ungefär 3,000 bostäder utanför Skellefteå. Så att vi tycker att vi ligger bra i linje med liksom de förväntningar och den upprampning vi också ser som Northvolt kommer att göra. 2025 kommer de vara knappt 3,000 människor, och vi vet att minst lika många kommer att vara underleverantörer, så det är klart att vi kommer att bygga i takt med de här förväntningarna och takt med den här upprampningen. Men vi klarar inte det själva. Näringslivet måste också vara med här. Men vi ser ju redan nu och vi har sett under ett par år ett stort intresse för just den här typen av aktörer. Och när du möter de här aktörerna som vill investera i Skellefteå, vad är det som de ser som fördelarna? Vad är det som gör att man vill vara med i den här utvecklingen? Det tror jag också att de dras med i allt som händer här. Jag vill återigen säga att det som händer i Skellefteå just nu, det är ju unikt. Det har liksom inte hänt på decennier någon annanstans i Sverige. Man får vara med om någonting stort. Och det unika är just att det här samhället ska byggas hållbart under så väldigt kort tid. Så jag tror att man dras med det här på samma vis som jag dras med, som du dras med. Liksom hela det här
i allt det som händer. Men sen så har man ju, tänker jag, det man möter, det är liksom korta beslutsvägar. Det är verkligen en vilja och en önskan att de ska komma hit. De kommer att få ett enormt välkomnande, och jag tror att de har fått ett enormt välkomnande. Att vi verkligen vill att de ska vara med oss på den här resan. Det tror jag är det stora. Och de som inte var här än, det är det de kommer att mötas av. När man ser Northvolt-sajten så slås man ju av hur stort det är, och även när man är inne i byggnaderna. Kan man jämföra det med något annat så att man förstår liksom storleken på det här bygget? Det har ju varit mycket diskussioner även här liksom, historiskt. Kommer det bli av? Eller liksom, vad händer? Och vad händer med finansieringen? Men jag tror först att när jag var på plats första gången och liksom jag var ju på den här platsen även när det bara var skog. Så. Men när man sen ser den här enorma ytan som är större än Gamla stan i Stockholm, då slås man ju verkligen att det här är på riktigt. Det här kommer att bli av. Och nu är ju liksom de första delarna på plats. Men jag vet att det är liksom det som de här besökarna kommit. Även om man har haft den här liten tveksamhet innan ska det bli av. Det är först när man står där och ser allt det här enorma som man tänker att herregud, det är ganska svårt att ta in faktiskt. Men då förstår man det. Och ibland så får vi höra skeptiker som säger att det här kommer inte att gå. Vad har du för tankar kring det? Hur kan man... Kommer man nu på den här platsen så ser man att det kommer att gå. Och jag menar, bara det här företaget nu, Northvolt, har ju redan en orderstock på liksom ofantliga 125 miljarder eller någonting sånt där. Och man ser hur de anställer ungefär 700 personer nu. Anställer ganska många i veckan. Det är ungefär 70 nationaliteter. Apropå det här med att vi kommer att bli ett annorlunda samhälle. Så att jag tror att de flesta skeptiker har släppt det där nu. Men jag kan nog säga att tills för ett år sedan ungefär så fick jag höra just mycket av det här. Och det var ju den här diskussionen också som vi har och haft mycket med de här nationella aktörerna. När det gäller infrastruktur och Trafikverket och andra nationella aktörer. Det var mycket skepticism. Och skulle man då dessutom titta på Skellefteå ur ett historiskt perspektiv och tittade gammal statistik och så vidare, då såg man ju också att vi har inte haft den här goda historiken som gör oss trovärdiga på något vis. Och här ska man då plötsligt börja prata om att under de kommande åren kommer det här och det här hända. Det är klart att då vill man förstå att det här verkligen händer. Det är ett långsiktigt projekt. Det är ett långsiktigt projekt. Som måste gå väldigt fort. Ja, återigen, och det är det som gör det så himla unikt. 2025 ska de här vara på plats då, alla de här människorna. Och under den här tiden ska vi ha hunnit skapa ett gott samhälle. Och om man tittar på de ekonomiska och ekologiska hållbara aspekterna. Vad är det som gör att vi är duktiga på just de delarna? Dels så tror jag att om vi säger bara kommunen som organisation och kommunkoncernen, vi har historiskt en väldigt stark ekonomi. Och det är ju en styrka naturligtvis när man ska bygga ett samhälle så snabbt. Vi är också trovärdiga och man vet att vi historiskt också har skött ekonomin. När det gäller hållbarhet, när jag pratade om att vi hade att vi byggde på de här naturrikedomarna. Det är klart att vi har vattnet, den här förnyelsebara energin som vi vet är en sån styrka idag, inte minst om man tittar på övriga delar av landet. Men också att alla våra, i alla fall kommunala bolag, håller på att ställa om till det här och pratar hållbarhet idag. Och det spelar ingen roll om det är boende eller om det är kraft eller om det är vårt bussbolag eller om det är flygplats. Alla förstår att det här är viktigt för att bygga ett samhälle, och alla förstår att just hållbarhet från alla perspektiv är viktigt för att locka och attrahera invånare. Skellefteå idag, vad är det som man möts av och vad gör Skellefteå till en bra plats? Jag tror det är väldigt mycket som gör Skellefteå till en bra plats. Jag är ju förvisso lite partisk, jag är ju född och uppvuxen här, så att jag har ju verkligen Skellefteå i mitt hjärta. Men det innebär också att jag kan ju verkligen se att Skellefteå har förändrats under de sista 20-30 åren. Människorna är ju viktiga såklart. Människorna är alltid det som gör en plats till en bra plats att leva och bo på. Men sen tror jag att det finns mycket fördelar med att vara en mellanstor stad. Dels så är vi en kommun som består av både landsbygd och vi består av stad. Vi har en jättevacker kust, vi har en otroligt fin natur, alltså om man bara börjar med där. Men sen ska jag nog vilja sammanfatta allting med att det är enkelt.
att leva i Skellefteå. Det är enkelt att ha ett gott liv. Och det tror jag att de flesta skulle säga som verkligen flyttar hit. Har du barnfamilj så är det enkelt att hämta barnen på förskolan om någon skulle bli sjuk. Allting är nära i Skellefteå. Det finns egentligen det du behöver för att ha ett gott liv. Man behöver inte ha det liksom mer komplicerat än så, tänker jag. Kompetensförsörjning är ju också förutom bostäder så är det en fråga som står högt upp på agendan. Vad tänker du är viktiga delar i kompetensförsörjningen? Dels så tror jag det här med att man kan visa det här attraktiva samhället. Att vi har både landsbygd, att vi har stad, att vi har den här närheten. Så att du kan faktiskt ha ett bra liv när du kommer hit. Det tror jag är viktigt att prata om. Men sen tror jag också att vi behöver prata om mer vilka arbetstillfällen som finns här. Vi har ju nu den traditionella industrin, vi har den nya industrin. Vi har en enorm palett av ett näringsliv som är väldigt brett. Vi har offentlig sektor. Du har möts av en väldigt bred arbetsmarknad när du kommer hit. Vi har en stark IT-sektor som bara nämner någonting. Och det är väl de hörnstenar som du har. Du kan bygga en väldigt bra fritid, du kan bygga ett väldigt gott liv. Men du kan också få liksom ett spännande jobb om du flyttar hit. Och hur tänker du att vi ska jobba för att få fler att flytta till Skellefteå? Jag tror att vi har redan börjat den resan. Det är ju inte liksom någonting som vi kan starta med nu. Det är 3000 människor minst som ska vara här 2025. Dels så tror jag att vi ska fortsätta samarbeta med väldigt många andra regioner, andra delar i Sverige, internationellt. Men det jag tror det är att vi har så god draghjälp att alla behöver tänka så. Alla tänker så nu också. Det spelar ingen roll om jag pratar med universiteten, exempelvis LTU. De tänker hur ska vi kunna dra nytta av det här och locka människor från andra länder. Och locka nya studenter, locka nya forskare. Så att det här är nu på agendan väldigt högt hos alla. Och det kommer att kräva att den står högst på agendan hos väldigt många. Sen behöver vi jobba väldigt nära och tätt med näringslivet när det gäller utbildningar, vilken typ av utbildning de behöver. Så att återigen samarbete och att man jobbar nära i hela samhället kommer att krävas för att vi ska få in fler människor. Det första man kan tänka när det kommer en ny stor arbetsgivare på orten så kan ju alla andra arbetsgivare tänka vad händer nu? Kommer jag tappa all min personal? Och vi kommer säkert att få en ökad omflyttning på hela arbetsmarknaden. Men jag tror att de flesta nu har landat i att det som händer är otroligt positivt. För det kan också innebära att vi får en helt ny kraft in till Skellefteå. Vi kommer inte att bara folk kommer inte bara byta arbetsgivare här på orten. Utan det som händer nu kommer att locka och attrahera så många fler. Och det kommer hela näringslivet att dra nytta av. Du pratar om tillsammans. Om vi tittar på, nu har vi ju de kommunala investeringarna och privata investeringarna här. Men vi har ju en region och vi har ett land. Vad ser du för statliga insatser som är viktiga för att det här ska kunna fungera? Om man tittar på logistik och annat. Det är klart att det som har hänt nu det är att vi har ett enormt intresse för Skellefteå. Så det är klart att antal ministerbesök, antal andra nationella aktörer, både från forskningsinstitut och universitet. Det har aldrig varit så frekventa besök som de var under de sista 2 åren. Så vi drar verkligen ett intresse. Och man förstår också från nationellt håll att det behöver lyckas det som sker i Skellefteå. För att det innebär också att vi kan sätta modell för hur man kan jobba på det här sättet i andra delar av Sverige. Det innebär också att på något vis att Skellefteå blir möjligheten också att Sverige ska lyckas att dra till sig liknande investeringar som land. Så jag tror att alla är väldigt måna om att hjälpa till och att det ska bli bra det som händer. Och det känns ju fantastiskt roligt. Men det är klart att infrastruktursatsningar som Norrbotniabanan är oerhört viktig. E4-dragningar, all typ av infrastruktur. Att vi har ett fungerande flyg. Folk ska kunna ta sig hit och folk ska kunna åka härifrån. Allt det här behöver fungera och det är här som det är så viktigt våra samtal med de regionala och de nationella parterna. Men tack vare att alla nu har förstått vad händer här. Vad händer egentligen i hela norra regionen? För det är ju inte bara i Skellefteå som det investeras. Nej. Det investeras ju också enormt i våra grannkommuner och det som händer i Piteå och det som händer i Umeå och det som händer i Luleå och så vidare. Allt det här gör ju att det blir ett större fokus också på norra Sverige. Vilket gör också att
det är bra samtal, så jag hoppas väldigt mycket på en outcome i de samtalen nu. År 2045, då fyller Skellefteå 200 år. Ja. När vi åker upp i hissen kanske på Sara kulturhus, vad kommer vi kunna blicka ut över? Jag hoppas ju verkligen att det finns hiss då, för då är jag väldigt gammal. Så, jag tror att vi kommer att blicka ut över en plats. För mig, många ställer frågan, vad är ett hållbart samhälle för dig? Kristina säger de så här. Och då, för mig är en hållbar plats där människor trivs och tycker om att bo och lever i. Så jag tror att man behöver inte bara blicka ut från det höga kulturhuset då, utan jag tror att det räcker med att gå omkring på gatorna i hela den här vidsträckta kommunen eller på vägarna i en by för att man ska få den här känslan, ja men det här är ett gott samhälle att leva i. Och det är det som jag hoppas vi ska känna på vårt 200-årsjubileum. Vi kommer att ha en utmanande resa fram till dess. Vi kommer ibland att backa tillbaka och vi kommer att ta några steg framåt, men sammantaget så kommer vi att känna att den här resan har varit mödan värd. Tack Kristina, jag ser fram emot att vi syns år 2045. Det gör jag verkligen också, Helena. Tack så mycket.